Var respawnar vi nu? Respawnar vi på samma ställe? Wow, vad mycket land där fanns. Har jag en karta? Jag har ingen karta. Jag har ingenting kvar på mig. Aj, aj, aj. Det finns i alla fall inga zombies ute i vildmarken här. Så vet jag... Hallå? Kan jag plocka bär? Blueberries! Ha! Blueberries! All the blueberries. En farm. Jag ser ingenting här. Åh, vänta, kan jag... Åh, kan jag ta höbollar? Vänta, här ligger en död man. What? Vad händer? What? Vad i helskotta är det där? Wow! Det flyger ju saker om man. Kan jag göra någonting med de här? Kan inte göra någonting med dem. Det fanns en buske här borta. Jag måste kolla den. Fanns det några bär? Ja, det här kommer inte funka. Det här kommer inte vara hållbart. Slå med högerhanden och så. Okej. Så var kommer alla zombies ifrån? Ah, yes. Där fanns bär och här uppe fanns också bär kanske. Då har vi i alla fall någonting att äta. Det är väl kanske inte det mest mättande. Bär innehåller ju mest bara vatten. Frågan är ifall det ger oss vatten då. Som ni kan se där nere vid vår mätare så har vi... Vi har ju health. Sen så har vi mat. Eller hur hungriga vi är. Sen är det hur törstiga vi är. Hallå? Du igen! Och sen... bredvid det så har vi typ hur radioaktiva vi är, antar jag. Ungefär som i Rust. Det är en fågelskrämma, va? Ja. Och sen, vad är det där? 100% charged. Vad betyder det? Kan jag ladda ficklampor med genom att bara röra över dem? Den här är lite trasig, antar jag. Hallå? Nej, jag hör ingenting. Okej. Okay. Vi hoppar in här. Hopp, så här. Nu. Här fanns inte... Nej, okej, det var ingenting. Det var skuggor. Wow, vilka konstiga reflektioner. Ah, här ligger någonting. Buckshots. Ammunition. Och vad har vi här? Tomato seed. Så kan vi odla? Axe. Sorry, no space. Så detta är allt vi kan ha på oss. Ah, crafting. Ooh, skills. Aha. Okej. Okay. Less aggro noise. Do more and take less melee damage. Ah, för jag kan inte ta den än för jag har inte tillräckligt mycket XP. Hallå. Okej. Okej, vi testar att äta dessa. Det gav mig både vatten och mat. All right. Sweet. Kan jag lägga den? Där. Så, ja, det funkade. Okej. Okay. Coolt. Vad har vi här? Oh, nu vet jag ju vad vi måste göra. Vi måste ju gå iväg och hugga på trän. Men vi kan nog använda den här för andra saker också. Som att typ slå ihjäl lite otyg. Och jag tycker hela tiden jag hör någonting. Longbow! Okej. Tomato seeds. I'm sorry. Försvinn ur mitt liv. Tack, nu. Equip! Jaha. Oh, vänta, jag kan plantera det kanske. Du ska leva här. Okej, coolt. Jag vet inte varför du växer potatis på en ställning, men okej.
har jag några pilar dock. Det har jag, va? Var fick jag dem ifrån? Okej, jag är helt konfunderad. Yxa. Där bort, nej det är kanske bara ett moln. Oh, det jag bör kanske inte svinga i onödan, det kanske ger mig hunger. Mm-hmm. Oh, blowtorch! Oh ja, det kan vi använda för travel pack. Perfekt, vänta. Vi droppar denna. Right. Come on. Dropp. Dropp, okej. Okay. Travel pack. Equip. Sätt på. Haha. Nu. Nu har vi mycket mer inventory space. Buckshots. Vad är detta? Blowtorchen. Ja, den vill jag ha. Nej, vi har bara en hotbar på 4. Okej. Okay. Ah, fair enough. Vi behöver inte ha det på vår hotbar. Right. Blowtorch. Blowtorch. Use. Fixed. Aha. Nu har vi en automobil. Yes. Vad nice. Okej, okay, var det någonting annat här? Jag skulle gärna haft typ en karta, känner jag. Okej, okay, vänta. Vi testar hugga ner några trän också. Nej, okej. Okay, det var ingen. Nej, det är någonting där bort. Nej, det är okej, okay, det är moln. Okej. Okay. Högazunga! Kommer detta trädet att ge sig? Det gav sig! Sticks! Och vad var det mer jag fick upp? Det här är en stick. Log. Stick. Log, log, sticks. Okej. Okay. Kan jag göra någonting med detta? I min crafting. Tool. Supply. Ska jag sätta? Aha! Oh, okej. Okay. Så att jag lägger in... Ifall jag lägger in typ logs och sticks. Och en yxa, typ. Så kan jag få någonting. Är det korrekt? Wooden support. Jag känner inte att jag behöver så mycket stöd. Board. Okej, okay, säg att vi craftar typ... Okej, vad tog alla mina logs för en? Wooden... Kan jag sätta... Vänta. Kan jag sätta ut dessa sakerna? Jag kan inte equipa dem. Okej. Okay. Wooden frame? Vad kan jag göra utav det? Ingenting. Okej, okay, vad gör jag med en wooden frame? Kan jag hålla upp det? Jag kan inte hålla upp det. Okej. Okay. Hmm. Well, well. Vi får se. Bara en naken kille som springer omkring med en ryggsäck på ryggen. Men det är bra. Än så länge. Här har vi bär också. Det vill jag gärna ha. Hugg. Hazum. Okej. Okay. Och det finns... Det här är inte helt som Minecraft då det finns vapen. Skjutvapen. Okej. Okay. Som ni kanske har märkt med att jag kunde... Jag hittade buckshot ammunition. men ja. Så det finns... det finns helt enkelt. Skjutvapen också. Ifall någon skulle behöva det. Nu tror jag att det är dags att vi sticker vidare.